En, två, tre, fyra. Vad är det som kommer sen? God morgon, Viktor unge man. Har du tagit med det jag önskade? Det har jag faktiskt. Svängde förbi Intersport nu innan jag kom hit. Och har ju ett gäng fula fiskar i ett nät. Har du varit och fiskat? Nej, jag har inte varit och fiskat. Jag har inte fiskat, det är fotbollar. Då kan jag då kanske fråga, vad ska du med alla bollar till? Det vill jag gärna veta, eller hur? Ja, vad ska du med alla bollar till? Kan du berätta? Men Viktor! Jaha. Och så nu går du. Hej då. Jaha. Får jag hämta kameran då? Jag heter Adrian och jag har startat en fotbollsskola för personer som inte har någon erfarenhet av fotboll men som vill bli bäst. Bäst i världen. Och hur blir man då bäst i världen? Jo, man går ju in i en fotbollsskola såklart. Välkomna allihopa till Adrians fotbollsskola. Och Viktors också. Men varför säger du så? Men jag trodde jag också var med. Ja, men det där ser väl rakt ut. Wow, wow, wow. Viktor Ber. Vad gör du för någonting? Vad håller du på med? Nu är det så här. Jag kan ju som lite om fotboll. Och fotbollar i allmänhet. Så jag tänkte att idag ska vi testa vad som finns inuti en fotboll. Vi ska skära upp dem, vi ska hugga upp dem, vi ska ta upp dem. Och så ska vi ta reda på vad som finns inuti. Jag ska erkänna en sak, Viktor. Jag är väldigt nyfiken. Kanske till och med att det här är en väldigt spännande och bra idé. Jag har en Adidas. En Nike. Och en Puma. Vi ska hugga en boll med en yxa för att stärka vårt mentala. Precis, exakt. Du läser mina tankar. Ja, men den mentala styrkan. Ja, lite så här är det ju att vi förstår ju att det här är kanske kan kännas lite som slöseri på bra bollar. Kanske kan kännas lite oförsiktigt också, men det är nästan bra att vi gör det. Ja, verkligen liksom. Så att ni där hemma kan luta er tillbaka, bli utbildade och framförallt kanske slippa göra det här själva. Vad tror vi är i den? Jag skulle ju tro att det är en mindre boll. Ja. Får se om den... Ja, den hull här. Någonstans här ungefär tänker jag mig att vi ska kunna hugga någonting. Tur att vi har två. Kan du ta den där? Jag kan inte... Där. Vet du vad? Det känns som att den kan att det kan bli en liten att det är lite ja, precis. Du hugger där. Ja. Jag är på hugget. Han är på hugget. Hörde ni att han sa det? Vill du skära? Jag har hälften. Hälften. Det börjar bli dåligt med luft i bollen och barnen ropar, kan du pumpa bollen? Säger man, japp. Ska bara göra ett litet hål här så jag kan blåsa upp den. Vad vi ser. Så där va? Nej, det är lite kvar. Tada! Wow. Här har vi den. Ja. Jag tror att vi kan få loss den här, för just nu sitter ju den fast. Det känns som att vi har ett matlagningsprogram och vi visar upp. Det vi gör nu är att vi tar den smaskiga lilla biten här och den här. Det här är ju en badmössa. Om ni någon gång har undrat vad som finns i en väldigt modern Adidas-fotboll så är det ju då en badmössa, en simmössa från sent 90-tal. Kan man dra på den? Man kan om man vill. Titta. Så. Äh? Ja, det är helt... Vad sa... Sa du någonting? Jag hör inte vad du säger. Jag tyckte det här var ganska mycket i linje med vad vi trodde ändå. Ja. Men det som var den stora överraskningen var att du fick en hatt. Jag är väldigt nöjd. Byte vapen. Jag tror inte det kallas för vapen, Viktor. Verktyg. Byt! Okej. Jag är... Det är läskigt. Nej. Ja! Ja! Ja då. Nu gick någonting sådär. Oj, titta! Titta! Nu har ju vi faktiskt i vår iver glömt att gissa innehållet, men vi får ju bara fortsätta köra och så får vi reda på det tillsammans med er. Exakt. Det är lite likt den förra bollen. Nej, men titta, titta! Alltså, har... En liten plastpåse som man packar ner äpplen i. Det har man alltså stoppat in i bollen. Så det är tre lager här. Det är ytterskinnet. Ytterskinnet. Vad kommer sen? Ica-plasten. Och sen? Blåsan. Blåsan. Jag vill typ ha den här påsen. Den här blåsan är av högre kvalitet skulle jag säga. Vad vet du om det? Så, jag får... Wow. Det är ju svårt här. Yep. Så där. Titta!
liten kork till med. Jag måste säga att den här hatten gillar bättre. Jag med. Nice. Nästa, eller? Ja, nästa boll. Det är alltså en Puma-boll. Förut hade jag varit jättetråkig och sagt, det finns en blåsa där inne. Vad mer kan det finnas? Men vi lärde oss av Nike-bollen att det finns ju påsar eventuellt. Och det, den stora frågan känner jag då, det är påse eller inte påse? Okej, okay, vänta lite. Jäklar. Ja, den här, vi märker ju direkt att det är en annan typ av skinn, säger man det? En skal. Skal. Det är en helt annan typ av fotbollsskal på den här. Ah! Titta. Så. Nu ska vi försöka få ut blåsan på ett snyggt sätt här. Kan man få loss det då? Titta. Det här var faktiskt, den här bollen påminner lite om Adidas-bollen. Ja, den här var lite så här svår att skära i. Men det fanns ingen plastpåse. Om vi ska välja ut en favorit, vilken boll har varit den bästa? Nike-bollen var den mest imponerande inuti. Den hade plasten. Jag håller helt med dig. De här bollarna som vi har testat nu, Adidas, Nike och Puma, de har ju legat någonstans vid ett par hundra, 300 ungefär. Men vi har ju faktiskt en gammal rackare, en fotboll som den går väl loss för ett par tusen. Oh. Ja, det är en Champions League-boll. Det är ja, riktigt, riktigt tjusig. Den har också utsatts för andra grejer som ni kan titta på här. Och nu ska den utsättas för mer! Tada! Nej men du! Ser du, det här använda? Det här är alltså blåsan. Jag vet inte om ni ser det, men blåsan är en del av insidan helt enkelt. Wow. Alltså, jag är nöjd. Jag är supernöjd. Det här är ju på något sätt är det ju bara liksom en kunskapsbomb det vi sysslar med. Det första jag kommer gå när jag kör nästa match är så här. Okej, för det första, är det här en plastblåsa eller en blåsa utan plast? Och för andra, är blåsan fastklistrad på ytterskalet av fotbollen? För ifall inte jag vet det, hur ska jag kunna veta hur jag ska träffa bollen? Jag hoppas ni kan känna samma sak, att det har berikat er på ett eller annat sätt, så får vi tacka för idag helt enkelt. Och glöm inte att jag klickar på like. Alltså jag kommer springa hem sen och klicka på like på den här videon. För jag har ju lärt mig så mycket. Ja men. Toodles! Ha det så bra! Ja fast när jag säger toodles då är det slut. Okej, men okej. 3, 2, 1. Ha det så bra! Ja men jag har sagt toodles nu så det är slut. Stäng av nu. Så jag börjar städa upp de här vapnena. Ja. Vilken succé, Viktor! Vilken succé! Om du är tjej, jag ska bara ta en till boll. Nej, jag tycker inte det faktiskt. Men det var ju din... Jag tänkte vi kunde bara fortsätta. Jag fick feeling. Ja, men jag känner mig säga... Du har väl inte dåligt samvete, eller? Jag har dåligt samvete. Nej, men Viktor, kan du få dåligt samvete? Nöden har ingen lag. Det vi gjorde idag, det var att vi utbildade den stora massan. Våra elever. Bollen. Det är en vacker, men det är en världslig sak också. Och du, dessutom så har jag kommit på vad ditt examenstest ska vara. Ja, det har jag. Vadå, vad ska du vara? Ja, jag tänkte lite grann. Idag har ju bollen fått, hur ska vi säga, lida lite grann. Och jag tänker nästa gång, ja då kanske det är vi som lider.